Hejsan, jag heter Kajsa Fischer och jag jobbar som partneransvarig på HP. Vi ser verkligen fram emot den kommande hösten och IT-arenan. Och i år så besöker vi hela 18 stycken orter, vilket ska bli väldigt roligt. Vi på HP vill hjälpa er att välja rätt produkter och tjänster som förenklar hybridarbetet på ett säkert och hållbart sätt. Vi kommer berätta om vad vi gör för att bygga hållbara produkter med så lång livscykel som möjligt. Vi berättar även om vår inbyggda säkerhet på PC och skrivare. Som till exempel hur du kan få ett självläkande BIOS med hjälp av HP SureStart. Eller hur du kan skydda dig mot IT-attacker genom vår isolationsteknik SureClick Enterprise. Jag hoppas verkligen att vi ses på plats.